I Kongo mötte jag nyligen en tonårsmamma. Hennes barn som satt en bit bort hade kommit till genom en våldtäkt. När jag frågade om framtiden sa hon att ledningen i hennes by välkomnar henne hem igen, men bara utan barnet. Tyvärr är hon inte ensam. Över en halv miljon kvinnor har utsatts för sexuellt våld sedan 1996. I ett av världens bördigaste länder svälter barn ihjäl idag för att det är för farligt att bruka åkrarna. Vid mitt Kongobesök kom tårarna då jag fick höra och se hur de utsatta kvinnorna förskjuts från sina familjer. Hur barn som föds efter våldtäkt kallas för ormar och jävlar. Och hur svåra skador kvinnorna får, både fysiskt och psykiskt. Att stå där bredvid en ung kvinna som efter våldtäkten fått båda händer avhuggna är övermäktigt. Mitt i allt detta arbetar PMU och svenska församlingar tillsammans med den kongolesiska pingströrelsen. Det handlar bland annat om nutritionscentra som ger vård och näring till tusentals undernärda barn. Det handlar också om Panzisjukhusets arbete med kvinnor som utsatts för sexuellt våld och med svåra förlossningsskador. Vem skulle ta vid om inte Panzi kan fortsätta? Vi på PMU är stolta över att kunna stödja arbetet. Och vi har inget val. Vi måste lyckas. För kvinnornas skull och för barnens skull. Just nu står vi utan annat stöd till arbetet och behöver samla in 5 miljoner kronor. Och vi tror att det är möjligt. Vi är 80 000 medlemmar i Svensk Pingströrelse. Om 3 000 av oss kommer överens om att ge 240 kronor i månaden resten av året så har vi 5 miljoner. Hoppas du vill vara med och göra skillnad. Ditt bidrag räddar liv.